til dagens tävling. Nu ska Jukkmuskeln få testa sina gränser. Och här är tävlingsplatsen. Jukkasvare, som vi kallar. Lycka till, grabbar. Nu ska det jukkas. Okej, okay. Mange start och Lasse räknare, Mange tid till jag tagit dig. Klara, färdiga, gå! Houston, we have a problem. Oh, man, det är för fan. Jag är färdig. Hutte, är du klar? Jag vet inte, låt han ställa in sig. Han säger att han är klar. Jävlar! Vilken jävla knugubbe! Jeanette gillar dig, du! Och loverboy Helge. Lover man. Det här för dig, Carina. Loser. Okej, jag är redo. Klara. Börja. Kör! Easy peace on the Då är det sista man ut. Såra! Nu håll ut! Klara! Färdiga! Gå! I am what I am.
Det här är inte bra känner jag. Nej! Nej! Vann du? 163. Tack, tack. Det är dags att byta Carina. Sara byta, han byta. This.